lyxor. Och där börjar finalen. I semifinalerna där vann Gomes över Silagi från Rumänien. Och Savchenka vann över Rybitski, Polen. Rybitski, guldmedaljör i Montreal. Han har en väldig slagkraft. Antagligen den som slår hårdast av alla boxarna i hela turneringen i förhållande till sin viktklass. Men jag tycker inte han är särskilt imponerande som boxare. Gomes är världsmästare senast 1978. Han i final vann över Uusi Virta, Finland. Det är publiken som stämmer upp här. Savchenka, Savchenka. Ja, han är naturligtvis helt i publiken smart. Men gå med träff här. Steffa med vänsterkrok med en halv minut kvar av första ronden. Och så vänsterkrok från Savchenka. Ja, där fick faktiskt en riktigt och fin träff. Först en vänsterkrok, men det var en kombination som gick in på rysen. Och han är lite dimmig när det är slut nu på första ronden. Som nästan bara slår krokslag. Har inga raka slag. Och därför har han svårt att nå fram riktigt.
får de samlar ihop samma. Men Sachenko, han var inte mera illa där. Han är att han sa att du går på kubitilke bara att du ska över i andra hörnet. Och det blir fortsättning. Det är en minut kvar av andra ronden. Och ryssen har fått tag i två räkningar. Och kan kubanen nå fram, blir en räkning till. Då är det slut. Är han stilla? Där han tydligen då. Där tänker jag. Nej. Det blir fortsättning här. Men nu får han inte ta någon mer räkning, för då är det automatiskt slut. Öppna med ett par rena träffar. Stora smockan i luften som ni ser. Lyssen satsar väl allt på en knockout nu. Det är hans enda vinstchans. Han har dåligt försvar. Han får ta emot mycket. Mycket, han kan inte gardera sig nu vidare. Och nu börjar ryssen bli trött och han börjar hänga. Och det kan bli en ny räkning när som helst. En minut kvar om alltså. I luften. Det är den som ska rädda honom om den träffar rent. Men det är ingen nedslagning. Den matchen får fortsätta. Det är en halv minut kvar. Gosse och hårdslående.